Ursäkta, du åker med. Låter ungefär som Globens hissar. Jo. Globens kontorshissar. Rack. Nice. Ska vi ta till minus ett eller? Jo, no, kör dit. Testa bumper här uppe. Classic bumper. Ja, för 92 är de här, va? Tror du? Jo, det är de. Det låter som 80, sa de. Jo, de är byggd 92. Det börjar på 90-talet. Tillbyggnad eller det här. Det ser du på schakten. Mm. Fan, 3 kanske att det nu. Inte här nu. Kanske att det.